Multigard och Multigard Lite är kompakta enheter som klarar av till exempel analoga och digitala I/O. Häng med, ska jag berätta mer. Det här är Multigard Lite och Multigard Micro. Kompakta enheter för montering på din skena med en rad olika funktioner. De har analoga I/O, digitala I/O, pulsingångar, stöd för analoga givare, stöd för till exempel PT100-givare. Möjligheterna är många. Och för att se exakt vad som är möjligt, då tittar du vidare på vår hemsida under respektive produkt. De har också möjligheten att ansluta en IR-sändare, vilket gör det möjligt att kontrollera i princip vilken utrustning som helst som använder sig av IR-kommunikation. Från värmepumpar till fläktanläggningar, ja, valfriheterna är många. Multigard-enheterna kan styras från en app eller från en hemsida. Vill du ha mer information om de här produkterna, titta på vår hemsida eller hör av dig till oss. Tack för att du lyssnade.